De som förespråkar det här avtalet kommer med våldsamt övergivna påståenden om hur otroligt mycket pengar vi ska tjäna på det. Man talar om vitamininjektion. Men läser man de vetenskapliga studierna så ser man att de samhällsekonomiska vinsterna verkar bli mycket små och att man inte kan tala om att det skulle bli några fler jobb. Det här avtalet kommer att gynna de stora multinationella intressena. Vi gröna kämpar för att det inte ska ske på miljön och människors bekostnad.